Ja, idag är det lördagen den 19 november och ja, med anledning av att pappa gick bort i måndags så tänkte jag göra en hyllningsvideo till honom nu och jag ska börja med att låt er få höra på ett röstmeddelande som han lämnade för några veckor sedan. Och så, ja, han lämnade den när han var på sjukhuset, eller ja, han satt i väntrummet på sjukhuset och så lämnade han ett röstmeddelande och jag ska låta er få lyssna på det så att ja, ni ja, jag vill att ni ska få ett litet smakprov på hans humor liksom, för han skämtar en hel del i det här klippet och ja, det förekommer en del interna skämt eller vad man ska kalla det, men det ni kanske tycker det är roligt ändå, och jag hoppas jag. Ja. Men här kommer det i alla fall. Det är inte läge för en skobi att vara uppe nu. Posten kommer inte förrän om 3 timmar, har de sagt. Så marsch i säng nu, doggy doggy. Så här kan vi ju inte ha. Hur fan har jag fostrat dig egentligen? Inte sitter du väl och dricker kaffe nu eller så här? Va? Varför svarar du inte för? Jag väntar på svar. Hallå? Vakna. Ta en klunk kaffe till så kanske du orkar prata lite här. Ja. Så är det söndag då. Och jag och Sebbe har varit på gudstjänst i Motala kyrka. För vi fick ett samtal från dem tidigare i veckan om att de skulle tända ljus för pappa i kyrkan och sådär då. Sen gjorde de också och de bad en bön för honom också, gjorde de. Ja. Jag hade tänkt ta lite bilder och sånt under gudstjänsten, men innan högmässan började så prästen åt oss besökare att stänga av våra mobiltelefoner och sånt. Så. Ja. Men jag ska visa upp lite andra bilder nu relaterat till det här. Först så var jag i kyrkan själv häromdagen och tände ett ljus speciellt för pappa. Så jag tog några bilder på det som jag kan ta och visa upp för er nu, ja. Thank you.
Och sen fick jag med mig ett par, ja, en liten broschyr och sådär med från gudstjänsten där det bland annat står vilka salmer som framfördes och lite sådär. Så ni ska få se bilder på det här häftet och sånt här broschyren och det där. Jag har nämligen lagt undan det i säkert förvar så att det inte ska slarva bort det. Men vi ska som sagt få se bilder på den nu. Nu ska ni få se bilder på pappa och sådär. Både från när han var hemma. Två, tre bilder från när han var hemma. Alltså innan han blev inlagd. Och sen är det bilder från när han var på UVC i Linköping. Och även från lasarettet i Motala. Sen är det några bilder från det där korttidsboendet han var på ett tag också. Så där ska ni få se nu, ja. Thank you.
Och som avslutning på den här hyllningsvideon så vill jag säga att jag kommer alltid att älska dig pappa, och jag kommer alltid att sakna dig. Och jag tackar för alla fina minnen, och jag tackar dig för att du har funnits där för mig. Och jag kommer alltid att tänka på dig, det ska du veta. Jag saknar dig jättemycket och tycker om dig jättemycket. Vila i frid.